Slå er ner. Råhət başid. Slå er ner. Sen er som hemma. Manzel-e khudtan ast. Sen er som hemma. سعی هر مثالی که زده میشه رو شما همون قسمت ویدیو رو استاپ کنین اون متن رو بنویسین و کامنت کنین این باعث میشه شما خودتون قوی تر بشین وا ها ات چه میل دارید بنوشید Vad vill ni Tycker ni om musik? Tycker ni om musik? Jag tycker om klassisk musik. Man musigye klassik doost daram. Jag tycker om klassisk musik. Spelar ni något instrument? Spelar ni något instrument? Här är min gitarr. In من man ast. Här är min gitarr. om att sjunga? شما دوست دارید آواز بخونید؟ Tycker ni om att sjunga? Har ni barn? Har ni barn? Har ni en hund? Har ni en hund? Här är mina böcker. In kitab, man här är mina böcker. Jag läser just nu den här boken.

Vad tycker ni om att läsa? Tycker ni om att gå på konsert? Du där, tycker ni om att gå på konsert? شما از کجا می آیید؟ هن تالر فلیره سپروک. او به چندین زبان صحبت می کند؟ Han talar flera språk. Är det första gången ni är här? Är det första gången ni är här? Nej, jag var här redan förra året. Nej, jag var här redan förra året. Men bara en vecka. اما فقط یک هفته. من بارا ان وکا. از اینجا خوشتان می آید؟ هر Mycket bra. Folk är trevliga. Mycket bra. Folk är trevliga. Och jag tycker om landskapet också.

Jag är översättare. Men, moterjem Jag är översättare. Jag översätter böcker. Men, kitab tarjeme Jag översätter böcker. Är ni här ensam? Är ni här ensam? Nej, min fru. نه، شوهرم هم اینجاست نه خانمم هم اینجاست نه مین فرو. میین من یه هر عکسو O där är mina båda barn. Och andha hem do farzende man hastand. O där är mina båda barn.